Jag lever mina dagar och de flesta är snarlika. Ena dagen grön, andra gul eller röd paprika. Sova, vakna, stiga upp för att ångra sig. Finns ändå inget att göra, men kan man somna? Nej. Det enda skälet att gå upp är för man är pissnödig. Gul färg kännetecknar en bra livsföring. Jag fryser fast på golvet i badrummet. Ljus reflektion, vem är det där av skummet? Jag vet väl vem jag har att göra med. Det är bara det att jag kan se men inte höra det. Mina intryck är aldrig utöver det vanliga. Vi har varit med om det här förut, ja det har vi va. Jag har sagt förut att jag har sagt det förut. Men ingenting slutar rulla förrän backen är slut. Så det är kanske lika bra att bara tvärnita det. Jag snickrar ihop, faller isär, järnspikar. Människor som skrattar och ler. Jag försöker bli smittad men jag tror jag fattar det fel. De tycker saker är roliga, de borde bli avlivade. De är käcka och alerta medan jag är en dagdrivare. Jag ger inte ett skit för jag har inga ärenden. Men jag ligger av en skit när jag är värdespänd. Sen ligger jag och njuter av mina avgaser. Det är det som är livet för den här slashasen. Jag är den mänskliga formen av hat och förakt. Jag lyckas aldrig säga vad jag vill säga för jag pratar för snabbt. Ni jagar i fatt, eller ni gör i alla fall ett bra försök. Skulle jag tänka efter, skulle jag förstå vad det är jag har förstört. Jag säger ingenting, sitter och tittar rakt fram. Monologer är det enda som gäller när jag är pratsam. Jag är bara intresserad av mina egna åsikter. För jag vet bäst och jag behöver inget nivåskifte. Till saker som ingen annan ser. Jag har en förmåga att jag ständigt lyckas hamna fel. Många som tror de är vänner med mig har missförstått. Men ingen av dem skulle ens förstå om de bara visste något. Jag är isolerad och världen är stillastående. Om jag försöker hänga med då blir jag illamående. Sammanfattningsvis, det här är mitt leven. Nej, jag bryr mig bara om mitt eget liv och skiter i annat elände.